Då ska jag förenkla det här. då. Jag skriver ett likhetstecken där. Första kvadreringsregeln ger då x i kvadrat plus x gånger 6 gånger 2. Det är 12x plus 36. 6 i kvadrat. Sen är det minus parentes och så sen använder jag mig av andra kvadreringsregeln. Då blir det x i kvadrat minus 10x plus 25. Sådär. Ta bort eh, parentesen, byter alla tecken. x i kvadrat plus 12x plus 36. Minus x i kvadrat minus minus blir plus 10x. Minus plus blir minus 25. Lika med lika med. X i kvadrat minus x i kvadrat. De försvinner. 12 plus 10. Det blir 22x. Och sen 36 minus 25, det blir 11. Sådär.